Dalsland öppnar sin vänliga famn för alla som vill studera landskapet och dess inbyggare i helg och söken. Här, där fordom, krig och armod härjade och där emigrationen hade sin tacksammaste jordmån, blomstrar idag industri och hantverk. Bekväma tågförbindelser i alla riktningar underlättar upptäcktsfärden i det lilla landskapet med de stora möjligheterna. Ett landskap vars dagliga liv är väl värt att lära känna närmare. Över de blanka vattnen ligger väl ännu ett eko kvar från trollska melodier i en förgången tid. De djupa skogarna susar molltungt på stränderna i en bygd där ända in i våra dagar sång och sägen lever kvar. Men genom de djupa dalgångarna, över skogklädda höjder, brusar idag också en ny melodi fram. Starkare och expressivare för varje år. Det är maskinernas sång. Sagans bergakung har fått vika undan för den nya tid som spränger fram och lägger naturens rikedomar under sig. Kalkstenen brytes för att lämna sin tribut till landets försörjning. Men ett stycke från allfärdsvägarna går ännu det gamla och håller fast vid det forna, som gått i arv från släktled till släktled. Utan jäkt lever de här sitt dagliga liv. I håglös sysslolöshet går emellertid inte deras dag. Hemslöjden har gamla fina anor i landskapet. Och korgflätning är den här odalmannens specialitet. Träslöjdens gamla traditioner vårdas alltjämt i dessa trakter. Och vad kan inte en skicklig och fantasirik konstslöjdare i Laxarby trolla fram vid sin svarv? Träskomakeriet är gammalt på Dal. Men nu är såväl träskorna som tillverkningsmetoderna moderna. Allehanda maskiner står till förfogande, men utan den fackutbildade arbetarens säkra hand går det inte att få fram en träsko. På löpande band tillverkas i Mellerud träskor för små som stora, nätta, lätta skor för såväl vardagsbruk som mer eleganta och färgglada. Av det lilla blygsamma hantverket har blivit en industri i större format. Konstsnickare Andersson har på egen hand lärt sig skapa såna här förnäma pjäser. Möbler som i varje liten detalj är handgjorda konstverk, en fröjd för ögat. Och mästaren har alla skäl att vara nöjd med resultatet av många timmars tålmodigt arbete. Stig in och se vad en konstsmed i Dingelvik kan åstadkomma i sin lilla verkstad. Det ska börjas i tid och det är mycket att lära innan man blir en utlärd konstsmed. Men övning ger färdighet. Därom vittnar också de kompositioner, järn, tenn och koppar som konstsmeden skapat vid sitt ställe. Överallt i landskapet lever allt fort hantverket. Den gamle kopparslagaren sitter i sin smedja idag och hamrar trefotingar, precis som hans släkt gjort sedan 1600-talet. Säker hand och säkert öga garanterar ett fullgott resultat. Och att den här kaffekokaren blir en prydnad ser man. Kopparslagare Hammar ser på sitt verk och konstaterar att det är gott. Dalsland har ett pärlband av industriella företag utefter sina många vattendrag. Hand i hand med hemslöjd och hantverk går industrin. I denna industri i Åmål tillverkas bland annat hjul av olika slag. I tempo växer här hjulet fram. Yrkesskickliga arbetare sammanfogar bitarna i det pussel som till sist ska bli hjul. Trädet som kanske susat vid Laxsjöns vatten har kommit in i produktionen och får här sin slutgiltiga utformning. Jul som varar längre än till påska. Starka don som i aldrig sinande ström rullar ut i marknaden. I
Åmål ligger också Skandinaviens enda elektromagnetfabrik som tillverkar elektriska tändapparater för bensinmotorer. Flinka händer och snillrika maskiner i förening skapar här en färdig produkt som i kvalitativt hänseende är fullt jämförbar med förnämsta utländska fabrikat. Medan vi gästar Åmål, den lilla idylliska staden vid Vänern, passar vi på att se hur en elektrisk bris kommer till. Vi stiger på gjuteriet och kommer just lagom för att få se hur stommarna gjutes. I en jämn ström rinner gjutjärnet ner i formarna. Här sker lackeringen som ska ge spisen ett tilltalande utseende och underlätta arbetet för husmor som vid spisen har ett dagligt slit. Och snart står resultatet av många händers arbete på parad för en sista översyn. En minutiös kontroll av varje liten detalj innan varan får lämna fabriken. Och sedan är spisen färdig att monteras in i någon av de lägenheter som så många går och drömmer om. Nytt och gammalt möter resenären överallt. Som rester av kloster ligger ut efter älven ruinerna från de gamla smedjorna. Här pulserade en gång livet vid städ och härdar. Nu hörs endast vattnets pålande mellan stenarna i den lilla älvfåran. Men i den gamla spiksmedjan i Bäckefors går arbetet än idag precis som på den gamla goda tiden. Hammar, smitt, spik och brodd är i Sverige numera sällsynt fabrikation. Framställas här av härliga typer för det gamla hederliga smedsyrket. Järn i hand och stål i arm finns det än hos dessa smeder. I Ödeborg däremot får maskinerna göra arbetet. Maskinsmitt spik tillverkas i lugnt, jämnt tempo. Utan rast och ro matas fram spik efter spik. Åsens pappersbruk och sulfitfabrik är en modern anläggning som det har sitt intresse att studera på närmare håll. Låt oss följa träet på dess väg från skogen till färdigt papper. Sedan stocken barkats huggs den till flis, varefter den fortsätter till kokarna. Det doftar av skog och frisk trä, och som ett grötfat passande för bergakungens frukostbord är den färdiga massan, vilken efter ytterligare en del procedurer går genom valsar, pressar och cylindrar runt, ideligen runt. Och i sinom tid har av det träd, i vars kronor vinden nyss sjöng på dalsländska höjder, blivit ett färdigt, slätt, torrt och glättat papper. Årstillverkningen här är 18 000 ton. 26 timmar från det stocken barkats är pappret färdigt att sorteras, skäras i önskade storlekar och buntas, samt räknas, vilket på säkrare så här än för maskin. För hand räknas här per år cirka 650 miljoner ark, så det måste gå undan. De praktiska och hygieniska kräppade oblekta pappershanddukarna, av vilka bland annat SJ är en stor förbrukare med många miljoner per år, räknas dock och vikes i maskin. Paketeringsmaskinerna arbetar utan uppehåll. Med invanda handgrepp placeras handdukarna i maskinen och simsalabim så är paketet färdigt. Vi gör en avstickare upp till Ärtemark i norra Dalsland, där det finns mycket av intresse för turister och hembygdsälskare. Medvetna om sin prakt skrider kalkonerna omkring eller samlas kring matfaten, utan tanke på att ju fetare de blir, ju förr kommer de att nackas. Fjäderfe, såsom kalkoner och höns, uppfödas här rationellt. De vita leghornshönsen har sin egen lekplats. Här har Laura kommit i rätt miljö efter vad det tycks. Med ärtemarkshatten käckt på huvudet går bygdens odalmän och bergar skörden på backsluttningar. Och i de långa dalgångarna sjunger liarna under det att kvinnorna med vana händer binder säden, vilken ska ge vårt land bröd. Tröskningen sker här uppe på gammaldags maner med slaga. Det har sin särskilda orsak. I ärtemark har man nämligen användning för handtröskad halm till olika halmarbeten. Det är sjungande rytm och slagorna slår takten i höstdagar. Tillverkning av halmarbeten är en gammal förnem hemslöjd i Ärtemark.
Pertemarkshattar flätas av flinka händer sent och tida, ute som inne. Stig på i en stuga och du finner där gammal och ung under samspråk sitta och fläta halm i skiftande färger. En hemslöjd som söker sin like. På dalsländska fält sker odlingen numera maskinellt. Moderna maskiner står till odlarens förfogande. Över forntidslandet går den nya tiden fram. Men än idag tonar en psalm över höjder, dalar och slätter. Härlig är jorden. För dem som här bygga och bo och har sin utkomst, liksom för den främling som alltid välkommen gästar forntidslandet, framtidslandet, Dalsland.